Jag har två stycken räta linjer och Elvira säger att graferna till de här båda räta linjerna, och det är y, är lika med 8 plus 2x och y är lika med 2 minus x. De skär varandra i en punkt som har koordinaten minus 2,4. Och jag ska beskriva några olika metoder för att undersöka om det här stämmer. Och det jag börjar med att titta på det är insättning av värde i ekvationen. Jag ser här att y-värdet är lika med det här och y-värdet är lika med det här. Om nu de här två linjerna skär varandra i punkten minus 2, 4, så ska y-värdet vara 4 när x-värdet är minus 2, både för den första räta linjen och för den andra räta linjen. Så jag tittar, om jag kallar det här för ekvation 1, om jag kallar det här för ekvation 2 då, så kan jag titta på ekvation 1 här. Vad är det som händer med y-värdet om jag stoppar in minus 2 som x-värde? Så jag får y-värdet 8 plus 2 minus 2. Så det blir 8 minus 4 är lika med 4. Så den här första ekvationen, ja, den har ett y-värde 4 när x-värdet är minus 2. Så då ser vi vad har den andra ekvationen för y-värde. Då sätter jag 2 minus och x-värdet är minus 2, minus 2. Så det blir 2 plus 2 är lika med 4. Så ja, det stämmer. Okej, då har jag kollat genom insättning att x-värdet här ger samma y-värde. Och ja, då har vi en skärningspunkt i koordinaten minus 2, 4. Ett annat sätt att göra det här på, det är att göra en algebraisk lösning av ekvationssystemet. Sådär. Och då tittar jag på ekvationssystemet y är lika med 8 plus 2x. Och y är lika med 2 minus x. Och så löser jag det här med hjälp av substitutionsmetoden. Jag ser att y är lika med 8 plus 2x. Så istället för y här så sätter jag in 8 plus 2x. Så jag får att 8 plus 2 stycken x är lika med 2 minus x. Och så ser jag här att jag tar och flyttar över minus 6 på andra sidan. Så får jag 8 plus 3 stycken x är lika med 2. Så jag tar och flyttar över en plus 8 på andra sidan. Så blir det minus 8. Så jag får att 3 stycken x är lika med 2 minus 8 som är minus 6. Dividera med 3 på båda sidor så får jag att x är lika med minus 2. Så den algebraiska lösningen säger det att de här båda linjerna, de skär varandra när x är lika med minus 2. Då ska vi se vad y-värdet blir. Y-värdet då, det får om jag stoppar in en minus 2 istället för x här. Så jag får 2 minus minus 2 som är 4. Så lösningen till det här ekvationssystemet är alltså x lika med minus 2. Y är lika med 4. Och det är ju samma koordinat som Elvira här sa. Det tredje sättet som jag tänkte prata om, det är en grafisk lösning så. Den tänkte jag inte rita upp, utan jag tänkte bara nämna den lite grann. Den får ni göra själva. Då har jag ju en rät linje som har den här ekvationen. Y är lika med 8 plus 2x. Och jag har en annan rät linje som har ekvationen y är lika med 2 minus x. Så det jag gör då är att jag ritar upp de här båda linjerna i samma koordinatsystem. Och så sen så undersöker jag var någonstans skär de här linjerna varandra. Och då kommer jag att se att ja, de verkar skära varandra i punkten minus 2, 4.